ja. Jag hade väl 42 så. Ja, men ja, den här så är lite så här som några har önskat så här. Så nu blir det en sång. Ja. Mm. Det är väl den här vi har övat minst så. Så. Det är inte så lätt när en bor här uppe i Luleå och en bor i Stockholm. Men vi har gjort vårt bästa i alla fall och vi tycker återigen att det här är kul. Naturligtvis. Ja. Ja. Det... Jag försöker liksom prata lite här för att skjuta fram utmaningen så gott. Ja, men nu har vi kommit. Nu går det inte längre. Alltså. Nej, nu är det faktiskt bara att ta tag i det här. Ja. Still I'm sure that the answer